Det är fredag, det är fred på jorden och Henrik Mittelman sitter på en uteservering någonstans i södra Frankrike. Inte illa. Exakt, mitt i solen där man ska vara. Hur var det med drinkpinnen i drinken? Eller hur var det? Sleven, var ska sleven vara om inte i grytan? Så var det. Och var ska Henrik Mittelman vara om inte i solen? Och var ska börsor vara om inte i dina poddspelarhörlurar? Fred på jorden, Henrik Mittelman, tror du på det? Ja, men exakt. Det är ju så man tolkade gårdagen, alltså torsdagen. Varför har du solglasögon på dig? Ja, men för att det är så sjukt soligt här, förstår du väl. Välkommen hit. Det är så soligt. När man heter Henrik Mittelman är det alltid sol. Ja, förlåt, jag avbröt. Ja, men här är extremt soligt. Jag beklagar och ber om ursäkt för alla eventuella tittare. Solglasögon, alltså. Men hela tolkningen i onsdags var ju precis det. När Stockholmsbörsen var upp 4%. Vi jublade. Nu är det frid och fröjd. Guld och gröna skogar. Oljepriset kommer att falla. Thule-familjen gör comeback. Plötsligt är vi tillbaka i någon sorts drömläge, drömscenario. Där liksom optimismen får spira. Och sen så kommer liksom idag blir det lite torsdagen, eftertankens kranka blekhet. Lite mer Gabriel Dysterqvist som lägger sordin över stämningen. Eller hur ska man tolka det? Ja, men inte så mycket. Börsglädjen kom av sig på onsdag kväll i USA lite grann. För det kommer ju en massa telegram om att Israel fortsätter bomba Hizbollah i Libanon. Och Iran kanske inte släpper igenom så mycket båtar. Det verkar finnas väldigt, väldigt många frågetecken. Men jag tycker ändå att utvecklingen har varit ganska representativ för hela den här krisen. Att man går ner lite grann på dåliga nyheter men man går upp mycket på signaler om lättnader. Hur lättvindiga de än är. Jag tror inte alls på det här, men jag är medveten om att mitt sätt att se på den här typen av utvecklingar på börsen som regel är fel och att det är bättre att vara i optimistlägret. Så jag har faktiskt ansträngt mig lite för en gångs skull. Jag ska dra en pessimistisk tirad sen, tänkte jag. Men jag har lite optimistiska intryck som jag tänkte dela med dig om du orkar. Ja, jättegärna. När vi spelar in där på torsdagen så har Clas Ohlson kommit med ännu en stark månadssiffra. De liksom taktar på även i mars, trots höga bensinpriser, trots krigsoron. Det här är ju ett välskött bolag, så det kanske inte handlar mer om execution än konjunktur, men det verkar som att Clas Ohlsons konsumenter i alla fall har hållit igång som vanligt trots kriget. Jag trodde ju att man skulle hålla i plånboken på grund av den här oron. Jag var själv orolig för högre inflation och högre räntor. Fast Retailing, alltså H&M-konkurrenten i Japan, har också rapporterat starkt och hållit fast vid liksom starka ljusa prognoser. Dessutom kom Delta, den amerikanska flygjätten, med rapport på onsdag kväll. Och där lägger man en fas på att man inte märkt någon inbromsning för efterfrågan på sommarresor trots högre priser och trots en orolig makrovärld. Så ja, bullish för flygsektorn, men liksom positiva intryck från asiatisk konsument, eller global konsument får man väl säga att Uniqlo är. Det här är ju ett land, en del av världen där man är väldigt beroende av Hormussundets olja också. Och liksom kanske mår Thule-familjen ganska bra egentligen. Jätteintressant. Vi har ju även liksom på annan global nivå, på andra sidan så har vi i USA där vi har fått stark arbetsmarknadsstatistik mitt i alltihopa. Konsumenterna som tuffar på. Federal Reserve som inte låtit allt för högaktig på sistone. Och sen nu när oljepriset har kommit ner, inflationsoron som bortblåst. Ja, tar vi till exempel Sverige så fick vi väldigt låga inflationssiffror. Då borde hushållens oro för räntehöjningar försvinna. Då är det dags för Thule-familjen att köpa en ny takbox och lägga ner sina stavar och åka på skistarsemester. Lite så. Alltså den där inflationssiffran var ju det sjukaste. Det visar ju hur fel Gabriel Mellqvist har om allting i princip. Lågt inflationstryck. På väg in i den här krisen. Manöverutrymme för Riksbanken. Det är ju jättebra. Det är väldigt bra. Men sen kan man inte låta bli att fundera på. Vad har man liksom... Om man ska ta på sig den lite dystra hatten. Vad är det egentligen vi har uppnått med
det här kriget? Alltså är vi på en bättre plats idag än för 6-7 veckor sedan? Alltså, Nej, det är klart. Jag antar att om man är liksom en betydande Trump-fan så skulle man väl säga att men nu har man reducerat riskerna för att Iran ska skaffa kärnvapen och därför är vi på en lite bättre plats. Men jag menar, summerar man det bara här och nu så är det massor med människor döda. Vi har spenderat miljarder på att förgöra varandra med bomber och annat. Samtidigt som osäkerhet har spridit sig i hela världen. Och vi har gett Iran ett vapen som jag är inte säker på att de visste att de hade. Alltså vapnet att stänga det där sundet. Ja, det här pratade jag faktiskt om i vår systerpodd Världsekonomin där jag hoppade in för Claes Måhlén. Man gjorde först det med Kina, att man visade för Kina genom att pressa dem, alltså USA, att man kunde använda sällsynta jordartsmetaller som ett väldigt, väldigt kraftigt förhandlingsvapen. Och nu har man gjort samma sak genom att angripa Iran, så har man tvingat Iran att prova och inse att Hormuzsundet är ett otroligt starkt vapen, ett asymmetriskt vapen som även en svagare militärmakt kan använda med stor framgång. Väldigt intressant tycker jag. Man har ju dödat den gamla Khomeini och fått en ny. Man har ju slagit ut Irans militär. Som har stavats lite annorlunda. Ja. Ja, men, och kanske mer radikal i någon bunker någonstans. Jag frågar mig också, och framförallt så har man ju gett Iran ett nytt inkomstflöde när man ska ta $2 miljoner per fartyg som flyter igenom det här sundet nu. Det hade man inte förut, så man har ju gett Iran mer potentiellt intäkter än tidigare. Och det här kan också leda till högre oljepriser strukturellt. Vi hade med oss Nadja Martin Wiggen från norska Svealand Capital och jag frågade henne just vad de här 2 miljonerna per fartyg gör med oljepriset. Hon svarade så här. Well, it will add to the cost of the entire chain of receiving oil. And this is where, yes, $2 million is a lot of money. Then we have very expensive shipping rates right now. Insurance will be much higher if we're dealing with an Iranian regime that is in charge, because we haven't had a regime change in terms of the U.S. objectives. Typically, the cost of shipping is around 2% of the cargo's value. What we've seen in the last couple of weeks is it's been 15 to 20% of the value, and that's before we add in the $2 million on top. So it completely changes the calculus for receiving oil and also on the product side. So for refiners, they would have to pay all that. So that increases their costs, which means we should have higher pricing of diesel and gasoline and refined products. Intressant då, ett strukturellt högre oljepris och framförallt börsen jublar när oljan går ner till $95. Den låg väl på 65 när hela den här kalabaliken började. Vi har kommit ut det här med ett på något sätt starkare Iran och definitivt strukturellt högre oljepriser och alla jublar. Och nu ska alla in i cykliska aktier. Atlas Copco och verkstaden hör till vinnarna i återhämtningen. Men jag tänker mig att det här borde ju vara en vinstbroms. Energikostnad borde ju vara något dåligt för industrin när vi tittar framåt. Jag håller helt med, dessvärre. Vi är inte på en bättre plats, varken... Sen återigen, sen kan det ju vara så att vi inte känner till hur väl man har lyckats hindra det iranska långsiktiga hotet mot västvärlden. Men om vi bara ser det krasst ekonomiskt här och nu. Vi får ett högre oljepris och precis som påpekades i inslaget, risk för störningar under lite längre tid och med en högre kostnad. Det kan ju inte vara netto plus, även krasst ekonomiskt och krasst för börsen. Men så funkar inte världen, får vi väl säga. Nej, kanske inte. Men jag tänker också, det är väldigt intressant, apropå de gäster ni har haft på Börslunch här i veckan. Eller kanske var det Börsfrukost, där ni pratade lite om förnybar energi och intresset för den typen av lösningar. Du har ju pratat lite om det i Börssurr under de senaste veckorna. Så är det en ny revival för förnybar energi
vad vet jag, för NIBE, för energilösningar. Är det vi ser Ja, för nu? vindkraft. För vindkraft, ja. Jag tror en dubbel drivkraft. Det är ironiskt att den här sektorn går bättre när Donald Trump sitter i Vita huset än när Joe Biden gör det. Ja. Men så har det varit. För nu, dels har det ju AI som ska äta jättemycket energi och kraft och det behövs alla kraftframställningsformer. Och dels förstås ett krig som påpekar på problemen med Hormuzsundet och beroendet av energi i Gulfen. Så ja, jag tror att en aktie som Vestas, som dessutom har gått igenom en period av förbättringar och liksom effektiviseringsarbete, ser väldigt intressant ut i det här läget. Det var ett bolag vi snackade om. Kabeltillverkaren NKT har gått jättestarkt också tillsammans med en rad batteribolag. Och mycket mer är att komma. Vi snackade, Johanna Kull som jobbar på Carnegie Private Bank snackade om just det här i Börslunch häromdagen. Vi importerar ju 60% av vår energi och det är klart att det är ju inte hållbart i längden. Och det är därför den väckarklockan kom ju starkt efter Rysslands invasion av Ukraina. Och EU ökade kraftigt på liksom investeringarna i förnybart men också i fossilfritt. Det är den energiproduktionen som vi kan få fram på hemmaplan så att säga. Så vi ser ju fler länder som Polen, Frankrike, England, nu också Tyskland som ju för inte alls många år sedan helt stängde ner sin kärnkraft. Nu börjar prata kärnkraft igen. Också Sverige. Där är ju väl problemet att där är ju Sverige ett bra exempel på att det tar tid. Det är enorma investeringar som tar väldigt många år. Jag menar, vad var det vi hörde att spaden skulle vara i marken under den här mandatperioden? Ja, men där är vi ju liksom inte. Ja, vad tror du Henrik? Mera el åt våra Mera börser? el kommer krävas och kanske ändå att vi fick ju ett uppsving av detta intresse för förnybar energi och sådär. Alternativa energikällor, alternativ elproduktion 2022 såklart. Och sen så nu detta. Jag noterar att i nya Finansmagasinet så skriver vår kollega bilrecensenten Håkan Mattsson om att hans spaning är att det kommer bli glödhett med elbil igen. Varför inte? Elbilsaktier har ju gått rätt bra i den här krisen jämfört med bensinbilsaktier. Så ja, jätteintressant tycker jag. Och det han säger, han har en rätt rolig ingress där han skriver: sitter ni med skägget i brevlådan nu? Jag ställer frågan till västvärldens biltillverkare som med några få undantag backar från alla offensiva planer på att börja tillverka elbilar. Det är ett himla zigzackande i den här börsen och i den här världen. Först ska man ha elbil, sen ska man inte ha det och nu ska man ha det igen. Och börsen, det tycker jag märker i Börslunch den senaste veckan, att ena dagen så är det en genuin uppgivenhet, alltså en oro över världens framtid som präglar liksom sentimentet i studion. Och nästa dag så är det en eufori där alla problem är helt bortblåsta. Det påminner mig om dramaturgin i Homeland, om du minns den tv-serien. I slutet av varje avsnitt så ska liksom hela CA läggas ner och hon ska få sparken. Och sen nästa dag är problemen bara bortlösta och hon fortsätter med nästa fall på något sätt. Du, apropå tv-serier, du har sett Teheran på Apple TV, va? Nej, jag tittar inte så mycket på tv. Jag tittar bara på mig själv. Du är så mycket i tv. Du är tv. Men vi andra, vi tittar på Teheran på Apple TV. Jättespännande. Och det är precis liksom... Ja, men det är en israelisk agent mitt i Teheran och det händer grejer. Det är spännande grejer. Äter du persisk mat? Det är väldigt gott. Det finns en smörgåsbar på Sveavägen nära Vanadislunden som är väldigt, väldigt bra. Ja, okej. Och Sagi Grill i Solna är ett av mina favoritställen för liksom kebabspett också. Det är jättegod en fantastisk mat. kultur Ja. som vi är glada över att den civilisationen inte raderades, även om vi inte gillar regimen. Mina iranska kompisar är väldigt kluvna inför den här konflikten. Man vill se ett regimskifte, men man är inte så pigg på att se sitt hemland bombas sönder och samman samtidigt. Det är ingen lätt materia, helt klart.
Sen är det ju lite besvärligt också när man tänker, nu ska ju inte vi bli någon geopolitisk podd här, utan vi ska fokusera på konsekvenserna för börsen. Men det är klart, om man går tillbaka till det som vi pratade om tidigare, är vi på en bättre plats idag än för 6-7 veckor sedan? Nej, svarar vi vad gäller kostnadsbiten. Priser upp, oljepriser upp och så vidare. Vi har gett Iran detta vapen att stänga ett sund som uppenbarligen är ett ganska framgångsrikt sätt att hantera konflikter utifrån ett iranskt perspektiv. Sen har vi också liksom hela den här delen där vi liksom accepterar att den amerikanska presidenten hotar med att förgöra en civilisation, och J.D. Vance är i Ungern och ger sitt eldunderstöd till Orbán som går till val på att Ryssland ska utarma Ukraina. Alltså det är klart, det är någonting konstigt här med någon sorts riskkoppling till alltihopa. Som är lite obehaglig även för en pessimist, om man har fått uttrycka det diplomatiskt. Även för en optimist, för att uttrycka det diplomatiskt. Det är en mörkare värld om man... Ja, jag tycker överlag att det är underligt att regeringschefer deltar i valkampanjarbete i andra länder. Jag tror inte att USA skulle gilla om Sveriges statsminister åkte till USA och kampanjade för en demokratisk kandidat eller något i den stilen. Det skulle ju vara enormt känsligt. Men man gör gärna samma sak själv, vilket är principiellt diskutabelt. Och sen är det ju lätt att tycka att Rysslands kopplingen är väldigt oroande. Börsen har ju en förmåga att gå upp fast världen kan upplevas som sämre och sämre hela tiden. Och det kanske inte är något nytt. Men man kan tycka att vi befinner oss på lite tunn is, och Katrin Kelos påpekade för mig att, kanske en konstig jämförelse, att börsen tydligen gick upp när Hitler invaderade Polen en gång för länge sedan. Jag tror hon har rätt faktiskt. Men det är klart, börsen är alltid framtiden, och nu ska vi väl, och det var väl det vi gjorde igår, nu ska vi diskontera en värld utan krig och där oljepriset faller och vi blir resilienta igen. Men vi kanske ser det så här då. Vi ska diskutera en värld där vi ändå går igenom, nu ska jag verkligen låta som Henrik Mitterman, där vi ändå går igenom en industriell renässans, där vi har en AI-boom som höjer produktiviteten och sänker inflationen. Vi har ändå, hur ofinansierad och konstig den kan tycka, så har vi ändå den här One Big Beautiful Bill i USA som stimulerar ekonomin. Och vi har en försvarsspenderar bonanza för europeisk industri. Vi kanske glömmer Iran-oron och världskrigsoron en stund och går tillbaka till någonting som i grunden var ganska tillväxtdrivande, i alla fall för stora delar av ekonomin. Och det kan man ju förstå att det i grund och botten är positivt och inte helt huvudlöst. Nej, exakt. För jag läste det i morse. Jag tror det var jag glömt vilken del av EU, men det var någon institution inom EU som visade att europeisk upprustning accelererar, att man till och med liksom slår de budgetar som har lagts vad gäller upprustning. Så då är vi tillbaka i den där expansiva finanspolitiken där försvaret inte bara ska ha bomber och granater utan också en podd. Eller vad det nu är. Ja. De ska också en mig närstående var på ett hotell i en stad i Sverige och noterade att varenda konferenslokal var upptagen med olika delar av försvaret. Så även liksom, jag tänker att även hotellen kommer att må bra av hela den här upprustningen. Sen skickar vi naturligtvis notan till våra barnbarn, för vi lånar ju pengar för allt detta. Mm. Men det är kul så länge det varar, alltså krasst ekonomiskt. Ja, det är kul så länge det varar, men det var deppigt. Men ska vi göra någon slags trade på det här då? Om man tror på fredsbudskapet, det skulle kunna ändå vara så att trots att det är överdrivet och trots att det här inte är en färdig plan och trots att riskerna finns, så vill Donald Trump verkligen ta sig ur den här röran. Det blev inte bra och han skiter i att oljepriset blir lite dyrare. Då kanske man ändå ska backa lite grann från teleoperatörer eller Costco eller den typen av trygga aktier som har gått starkt i den här krisen och gå in lite grann i cykliskt och strunta i min oro för att höga oljepriser kommer att dämpa vinsterna på sikt.
och köpa ett Atlas. Det är väl ändå den traden som har skett just nu. Och tror man inte på det, om man är mer pessimistisk, så tror jag att konflikten kommer att blåsa upp igen. Det kommer smälla någonstans och det kommer fortsätta i den riktning vi varit på väg de senaste veckorna. Då ska det väl äga oljebolag och energi fortsatt. Och vindkraft oavsett vilket. Och banker kanske också oavsett vilket. Det där är jättespännande. Jag tänkte på det igår. Alltså min favorit-ETF, den här exakt Nordic High Dividend Low Volatility, som ju har rätt mycket av de här utdelningsaktierna. Alltså det är typ Tele2 med mera. Och när man liksom screenar för just de bolag som uppvisar låg volatilitet, det är toppen, och höga utdelningar, toppen. Den ETFen gick ju relativt sett dåligt igår. För igår var det ju tvärtom. Då var det ju precis, alltså igår, det vill säga onsdagen när börsen gick upp 4%. Då var det ju precis det som du säger. Då var det de här liksom Atlas och så vidare. Medan de här lite tråkiga utdelningsaktierna gick sämre. Så det är nog som du säger, skulle det här bli lite ett bakslag, då är det nog tillbaka till de här utdelningsaktierna. Kanske banker, kanske olja. Och om man tror på motsatsen, att allting är frid och fröjd, då är det motsvarande Atlas man ska äga. Kan vi enas om det? Ja, det kan vi enas om. Jag tänker att man alltid kan äga Atlas. Ja. Förstås. Och den har ju gått rätt mycket i sidled de senaste 2 åren. Både 24 och 25 har den liksom inte rört sig så mycket. Så att det är ju lite frestande kanske att köpa Atlas på en relativt svag nivå och hoppas att det går bra och veta att om det inte går bra så kommer det nog ordna sig på lite sikt. Ja. Möjligen kan jag invända då, om jag ska fortsätta pessimistspåret. Kina är ju relativt sett mindre beroende av den här oljan än kanske andra asiatiska länder. Jag tror att Indien och Turkiet är mest påverkade av inflationstrycket från den här krisen. Kina tycker jag ser bättre ut i ett oljeperspektiv eftersom man har bunkrat och köpt på sig mycket energi. Men temperaturen i kinesisk ekonomi verkar bromsa in. Det är sällan jag läser så mycket pessimistiska tongångar från den kinesiska ekonomin som den senaste veckan. Det verkar liksom Iran-konfliktens sekundära effekter verkar påverka ändå. Men det är liksom inte en het ekonomi längre, vilket kanske påverkar svensk export också lite negativt och kanske gör det lite mindre attraktivt med just investeringar i Kina som har varit en ganska bra börs ganska länge. Ja, verkligen. Vad ska vi prata om nu? Jag har massor med små notiser. Jag tänkte att det var lite spännande med om man skulle gå från det stora till det lilla. Svenska fastighetspriser som stiger lite enligt en rapport som kom under torsdagen. Samtidigt hade vi banken SEBs boprisindikator som föll ganska rejält i april. Och den visar liksom hur vi ser på hus- och lägenhetspriser framöver. Tror vi att de ska gå upp eller tror vi att de går ner? Och det är fortfarande en majoritet som tror på en uppgång. Men det är liksom det är inte samma överväldigande majoritet som det var för en månad sedan. Parallellt med allt detta så har vi en verklighet som nu har ändrats lite grann. Alltså lägre inflationsutsikter, därmed betydligt mindre risker för räntehöjningar och sådär. Och vi är tillbaka i det gamla spåret med hushåll som har ganska fin finansiell ställning, relativt sett bra fundamenta. Då kanske vi får se den där, om man ska ta på sig den optimistiska hatten, så kanske vi får se den där uppgången i huspriser och lägenhetspriser. Och så blir Thule-familjen extra glad och då händer det roliga saker. Och sen dessutom, som grädde på moset, så lägger vi på det här med lägre amorteringskrav som ju infördes nu för en dryg vecka sedan, den 1 april. Och lägre matmoms också. Men jag vill berätta att jag betalade 275 kronor för en pizza på Kolmårdens djurpark, hotellet där under påsken. Och det tyckte jag var dyrt.
Ja, och där kan vi också slå ett slag för vår kollega Thomas som har gjort ett reportage om Kolmårdens djurpark. Finns på efn.se. Går tydligen som tåget och det var ju en ganska välutformad upplevelse för uttråkade småbarnsfamiljer som jag och mina döttrar. Även om vi hade otur med vädret och stormen häromdagen gjorde att giraffer, lejon och tigrar höll sig inomhus, vilket ju var lite trist. Men det gick ni bara runt där och så var det liksom alla djuren var inne i sina hus. Ja, så var det. 5 000 spänn senare. Men jag vet inte om man kan utkräva. Jag har funderat på att skriva ett argt brev till Kolmårdens djurpark och säga att det var inte det här jag betalade för. Men jag förstår också att de inte vet hur vädret ska bli och att vissa av de här mer tropiska djuren kanske mår bäst av att vara inne när det stormar som mest. Ja. Vi såg röd panda och utter och vi såg även elefant, noshörning och surikater. Surikater är väldigt gulliga. De turar tydligen om. Surikatgrupper turas om. En surikat står vakt och ser väldigt gullig ut när den står upp och tittar efter rovfåglar. Medan de andra springer omkring och letar mat. Jag var på någon sån här älgsafari i, jag tror att det var Markaryd för många år sedan. Där var det älggaranti. Det kanske är någonting för Kolmården att införa. Ja. Kanske inte just för älgar, men för annat. Jag tror inte de har älgar. Ja, giraffgaranti. Annars får du pengar tillbaka. Ja, jag kanske formulerar ett mejl ändå. Jag såg också små gulliga nyfödda jätter. Det ska inte bli för mycket av en djurpodd. Men jag är på det stora hela inte akut missnöjd. Däremot tror jag att många private banking-kunder som har en så kallad 60-40-portfölj inte mått så bra i den här krisen. Aktier har ju gått sådär. Men i och med att inflationsoron har varit så påfallande i den här krisen har ju räntor gått upp och din obligationskudde i portföljen har ju gått ner. Det här har varit ännu en kris som inte har varit särskilt bra för 60-40 eller för obligationer som skydd. Våra lyssnare kanske är för smarta för sånt, men det här, jag tycker ändå det är värt att notera. Och jag undrar om man ska ha råvaror i sin 40-del istället för obligationer. För råvaror har ju ändå funkat bra i den här krisen, medan obligationer inte har gjort det. Men tänk de som har varit extra smarta som har begränsat sin aktieexponering, och då kan de vara glada för eftersom det har gått ner, men det är fortfarande ned. Liksom. Och sen så räntor då upp, obligationspriser ned, och sen har man kompletterat det med lite guld som också har fallit. Så det blir extra eländigt. Ja, det beror på när du köpte guldet i och för sig. Guldet gick upp väldigt mycket innan det gick ner i den här konstiga krisen. 11,15 är väl all time high, va? 27 februari, OMXS. Vi är på 10,60. Det känns inte som att vi är så långt. Har man tappat så mycket på sin aktieportfölj? S&P är väl också rätt nära all time high? Ja, det är bara några procent ifrån. Ja. Men är det dags att köpa det där guldet nu då? Det där som vi aldrig har lyckats lägga vantarna på. Jag äger faktiskt lite guld. Ja, men jag tycker så här, du ska nog ha 10% guld i din portfölj. Absolut. Vi har ändå återkommit till att oavsett hur det går med krisen och börsen så är det säkert att våra barnbarn kommer få ta notan och vi kommer att fortsätta ha stora skulder och underskott. Det borde ju absolut tala för guldet som investeringsform över lite sikt, även om du inte får något cashflow på det. Så jag skulle säga guld och lite andra råvaror och annan energi också i ditt 40%. Jag vet inte vem som har 40% obligationer i och för sig nu för tiden. Det låter ju väldigt, väldigt konservativt. Ja, men förr i världen skulle man ju ha det där med, man ska ju ha andelen räntor som ens ålder. Och det har vi pratat om i podden tidigare någon gång. Alltså du som är typ 38, du ska ju ha 38% obligationer i din portfölj. Och därmed 62% aktier. Smickrande sagt. Ja. Och jag ska ju då, det har du också redan påpekat, jag ska ju ha sådär 120% obligationer. Eller hur var det?
Jag läste om en aktie, Kratos, amerikansk spelare inom drönarkonflikt. 20% av försäljningen är drönare och 20% är missiler för den som vill berika sig på fortsatt krigsföring och är trött på svenska Saab. Och sen skrev Bespoke, amerikansk analysfirma, att AI-aktier faktiskt har gått rätt dåligt i den här. Deras två korgar har tappat 8% sedan toppen vid krigsutbrottet. AI har tappat lite mer än börsen i allmänhet. Alltså. Så tror man på en normalisering kan man köpa lite Nvidia eller lite Cisco eller lite Dell eller lite Microsoft, kanske Amazon, Google, Meta. Men där är det också väldigt intressant. Jag pratade med en väldigt begåvad person som kan det där med software as a service och hade många funderingar kring det. Alltså är det inte bara så att de här stora bolagen, Microsoft, Alphabet, de kommer att svälja alla dessa andra småfiskar och så kommer de att fortsätta vara hur dominerande som helst och vi ska egentligen bara äga dem och glömma bort det. Det låter ju väldigt mycket som hälsovårdssektorn, tycker jag. Att du har innovation på den där dyra gatan i Lund som går med förlust. Och så fort någonting går bra så kommer Pfizer eller AstraZeneca och köper det. Och du har liksom stora snöbollsbolag som lägger till nya delar. Och tyvärr kanske också dödar entreprenörskap och konkurrens. Men som strukturellt blir vinnarna i det här spelet. Absolut. Så köp ett Google eller ett Microsoft och cry once, som vi säger när vi köper dyra aktier. Exakt. Men du, apropå bolag som ligger så rätt i tiden men vars tid uppenbarligen inte riktigt har kommit, så tänker jag på Tomra. Tomra var ju det hetaste av det hetaste för några år sedan. Alla skulle naturligtvis hushålla med jordens resurser. Vi skulle återvinna mer och multiplarna bara försvann upp i himlen. Sen dissades det fullständigt och man tänkte att vi har fått en ny amerikansk president som kommer att sätta käppar i alla sådana hjul. Och det var väl en korrekt bedömning i någon bemärkelse. Det blev inte lika hett längre. Men alltså när jag var och slängde, som man gör här i Frankrike, massor med petflaskor i återvinningskärlen. Men det finns ingen... Alltså, och då åker den ju bara rakt ner i plaståtervinning. Vem vet vad som händer med det? Men just petflaskor går ju att återvinna på riktigt, så som vi gör till exempel i Sverige. Nog kommer det att komma även till ett sånt här u-land som Frankrike. U-land i bemärkelsen återvinnings-u-land. Ja, särskilt om du kan göra den processen utan att man behöver gå och källsortera, utan robotarna kan ju sköta den sorteringen. Du borde ju bara kunna slänga soporna och låta Tomras robotar sköta sorterandet. Det tror jag faktiskt att de kan. Ja, de har ju robotar också. De har inte bara automaterna för att stoppa in burkar. Jag tror att de kan göra hela processen. Men vi svenskar, vi vet ju inget. Det finns ju ingenting bättre än att sortera upp sina sopor i olika kärl själva. Så jag delar din strukturella analys. Tomra har ju liksom verkligen 2021, slutet av 21 var den ju som hetast på över 300 spänn. Ja. Nu kostar den 117 NOK och har ju också stått och stampat i flera år sedan det här stora raset. Så ja, varför inte? Det kanske blir ett derivat på hållbarhetsvurmen vi pratade om tidigare med vindkraft och energiframställning. Exakt. Nu kommer det här. Vindkraften, Tomra, elbilarna får sin revansch. Men det intressanta är att nu när vi har nämnt vindkraft, och jag kan verkligen ingenting om energislag och jag vill inte framstå som en vindkraftsvurmare eller dissare, jag vet ingenting. Men det är intressant att folk har så oerhört starka känslor för det här med vindkraft. Vi kan vara säkra på att det kommer att komma massor med tittare och lyssnare som handlar om att vi är fullständigt galna som inte 100% dissar vindkraft. Trump-hatande vindkraftsälskare. Är det vi det? Det har blivit så. Okay. Det är för att du har blivit så himla vänster av allt det här av Donald Trumps Vita husets sejour, Henrik. Jag tänker att det är han som har blivit vänster, inte jag.
Alltså jag tror på Han har ju blivit det på många sätt. Hans politik har ju mer och mer inslag av planekonomi, kan jag tycka. Att saker ska liksom bestämmas. Han är interventionistisk på ett sätt som, jag vet inte om det är vänster, kanske mest är republikaner som invaderar andra länder i och för sig. Det kanske är en högergrej i USA. Men han gillar ju kontroll av saker på ett sätt som inte är så högerliberalt i alla fall. Nej. Men du, apropå USA och apropå politik, kan man tänka sig nu om det skulle bli så att Trump lyckas, men ja, det här bedarrar. Vi lever i någon sorts icke-krig. Kan man tänka sig att man får en rejält expansiv ny finanspolitik från Trumps sida som liksom boostar den amerikanska konsumenten något sådant nu de närmaste halvåret fram till mellanårsvalet? Jag vet att det är svårt att få till det och jag vet att man kan hävda att ja, men med de budgetunderskotten, det går ju inte. Ja, fan vet. Nej, men vadå, du har ju redan fått det. Alltså, du har ju One Big Beautiful Bill som är på väg att kicka in nu med liksom lägre skattesatser för hushåll. Någonting som heter immediate expensing, alltså du får mer kassaflöde i stugorna helt enkelt och satsningar på infrastruktur och försvar. Så att ja, din önskan är väl redan satt i görning på något sätt och jag tror att de effekterna kommer märkas nu helt klart. Så absolut. Men tänk för det blir ännu mer. Tänk för det blir liksom helikopterpengar. Alltså Donald Trump åkte runt i en helikopter och bara häller ner dollarsedlar över hela den amerikanska befolkningen. Det har han ju pratat om. Han har ju pratat om att dela ut 1000 eller 2000 dollar till amerikaner för att de får in så mycket pengar på tullar och avgifter från andra länder. Nu vet jag inte hur det blir med det eftersom domstolarna inte har varit så förtjusta i de här tullarna. Men å andra sidan så har ju Donald Trump inte så mycket problem att betala ut saker även fast det inte är täckt finansieringsmässigt. Och än så länge har ju inte statslånemarknaden protesterat. Amerikanska 10-årsräntor är väl inte så himla mycket högre än 4,2 eller 4,3 eller vad de nu ligger. Ja, men så blås på. Det blir rådet från börssurr för då går börsen upp. Och det tycker vi är roligare. Ja, längre och längre ut på grenen sitter vi. Vi fick ett läsarbrev apropå det vi pratade om förra gången, nämligen bolåneräntor och styrräntor från Riksbanken. Ni snackar om boräntor sist och att det var tröttsamt att folk klagade på att rörliga boräntor går upp när styrräntan ligger still. För den som inte vet hur bankerna jobbar, kan du förklara mekaniken lite mer? Jag trodde styrräntan fanns där för att garantera en viss ränta och att bankerna alltid har det alternativet för upplåning. Hälsar tittaren och eller lyssnaren Anton. Ja, men jag tror att Anton och väldigt många andra lever just i den där tron att när någon tar ett bolån så kan banken alltid gå till Riksbanken och låna pengar på styrräntan som nu är 1,75. Så är det ju inte alls, utan det är liksom en referensränta. Det som händer när bankerna lånar pengar, det är om Anton till exempel här skulle vilja ta ett bolån med, vi säger 2 års bunden ränta. Då skickar banken ut en obligation för 2 år. Och det är marknaden som sen köper den. Det är bara alla de här ränteförvaltarna som du intervjuar i Börslunch. Det är de som sen köper den. Och det är beroende på deras sug efter denna obligation som spelar roll. Det är det som avgör priset på obligationen. Det är det som avgör räntan som banken får betala. Och sen vill ju banken naturligtvis ha ett påslag för de vill gynna sina aktieägare. För de vill maximera sin vinst, vilket de ju ska göra. Så att nej, man kan inte låna av Riksbanken utan man lånar av marknaden. Och då har det priset gått upp, kostnaderna har gått upp för bankerna och så för de över det till sina kunder. Tycker jag var väldigt tydligt förklarat. Nu förstår till och med en prissättning som sker på en marknad ungefär som på börsen. Då tar vi ett läsarbrev till eller tittarbrev ska jag säga, apropå banker. Jag måste på förekommande anledning berätta om min egenhändigt komponerade bankett som jag konsekvent har investerat i sedan 2018 och är mycket nöjd med. Den består i storleksordning av... Förlåt Gabbe, förstår du? Bank ETF? Nej, bankett kallade
Thomas. Jag som läste också den tittar. mejlet, men jag tänkte att han menar bank-ETF. Att han har gjort en egen bank-ETF. Men då har du rätt i, det står ETF, inte bankett. Det är jag som är så matorienterad. Så jag tänker kulinariskt hela tiden när jag läser. Jag är lite inne på alla blommor här. Så när jag läste det så tänkte jag också på en bankbukett. Ja, buketten vi går är i vidare. alla fall SHB, Nordea, Ålandsbanken. Tyckte jag var lite roligt. Bra utdelning och kursutveckling kan jag säga. Tack för ett suveränt program. Jag älskar för övrigt när Henrik dissade Norge. Ja, men där får vi väl ändå backa. Norge har ju gått rätt starkt, både valutamässigt, en helt annan räntenivå än Sverige, ett annat inflationstryck, och aktiemässigt. Det har ju verkligen varit en vinnarbörs hittills i den här krisen. Men inte längre. Nu ska det vända. Nu ska oljepriset ner till 95. Vilket borde vara jättebra. Ner till 0. Det var negativt ett tag som man fick betalt för att ta emot sin olja i trädgården ifall man accepterade för den fysiskt. En kväll. En historisk kväll var det så. Men jag tänker på den här brevskrivaren. Han har ju helt rätt om man kan göra sin... För det han reagerar på, eller det han reflekterar över, det är att vi i förra börssurr efterlyste en bank-ETF. Om någon av dessa ETF-snickrade kunde få ihop en bank-ETF så vore det jättekul. Så vi får bra spridning med alla de svenska fina storbankerna. Det skulle jag gärna vilja äga. Ska du ha nischbanker också i din ETF, eller bara storbanker? Jag skulle nog hellre vilja bara storbanker, men vad vet jag. Jag tycker det är lite för stor risk med de här nischbankerna av olika skäl. Men personligen skulle jag hellre vilja ha storbankerna. Och du då? Jag skulle vilja ha utländska... Ja, vilken bra fråga. Jag är misstänksam mot nischbanker, men de har ju å andra sidan gått ganska bra. Jag måste fundera på vilka banker jag vill ha i min bankbukett, eller min bankett, som jag felaktigt kommer att fortsätta kalla det. Men jag tycker det borde vara en no-brainer för de här ETF-verkstäderna att göra en sådan där vi, svenska folket, kan få dra nytta av våra välskötta svenska storbanker med fin utdelning. Men man kan ju också naturligtvis göra som brevskrivaren. Man kan ju faktiskt göra sin egen lilla bank-ETF genom att köpa in väl valda banker såklart. Men det är lite mer komplicerat. Jag är lat och vill sprida riskerna. Jag har gjort en väldigt aggressiv bankett som jag vill ta dig på pulsen med här. Jag köper Ares Management, jag köper Blackstone, jag köper Apollo Global Management, jag köper Blue Owl Capital. 4 utbombade finansbolag i USA som har handlats ner på grund av rädsla för systematisk risk inom direktlånemarknaden, alltså private credit. Vad tror du om det? Jag tror att svenska banker skulle aldrig göra de där idiotgrejerna. Jag litar på de svenska storbankerna. Man kan säkert göra lite misstag och ibland blir man för optimistisk och gör fel. Men det som en del av de där namnen som du nu räknar upp har gjort, som är väldigt galet, det är ju att de har startat olika typer av fonder, private credit-fonder, direktutlåningsfonder, och sen lurar de sina kunder att det finns likviditet i det där. Och sen så börjar kunderna läsa om att men det där vill jag inte vara med om. Ja? Lurar de verkligen kunderna? Har de inte talat om, tror du, att det finns regler för uttagsbegränsning? Det står säkert i någon disclaimer någonstans, men det står ju att det är en dagshandlad fond. Och då förväntar man väl sig, jag läser aldrig de där disclaimerna, men det borde man ju säkert göra. Men då förväntar man väl sig att det är daglig likviditet, för det står det att du kan ta ut pengarna imorgon. Men då blir det ju lite som spiltan i Sverige som hade det där problemet med företagsobligationsmarknaden i Sverige torkade upp. Och kunderna insåg, lite smärtsamt, det var ju inte någon större katastrof, men ändå. Så insåg man att... Men det var ju det då. Det var ju det då. Det var en marknad som inte fungerade. Med potentiella smittoeffekter. Men visst, fortsätt. Nej, men och därför liksom borde väl alla fonder som har
underliggande värdepapper med begränsad likviditet. Det borde väl snarast vara månadshandlade eller kvartalshandlade. Och jag tror det skulle gynna konsumenten, gynna kunden. Eller vad tror du? Ja, det är klart. Det här är ett stort strukturellt problem i vår tid, att man förpackar illikvida saker i likvid skrud och att folk inte fattar det och så blir det stökigt. Jag håller med dig, men frågan är om jag ska satsa pengar på de spelarna som har gjort precis det här och nu blivit billigare på börsen. Ja, men det kanske man ska om man är lite spekulativt lagd. Å andra sidan kan man också säga att titta nu på välskötta europeiska, nordiska storbanker som inte har följt med i rallyt upp. Det kanske är där, om man är lite mindre riskvillig som jag just nu, så skulle jag nog hellre köpa dem. Men vad vet jag, det är säkert bättre uppstudspotential i de här som du nämner. Ja, det kan alltid bli värre också. Min grundkänsla är ju fortfarande att den här konflikten inte är över och vi är för optimistiska, men jag vet också att jag är en surgubbe som alltid har fel. Nej, men det kanske är så. Vi har... Ja. Vad fan vet man? Ja. En sak är säker, det är fredag. Jo, men du, en sista observation. Det har ju funkat väldigt bra att köpa aktier sent på fredagen på senare tid, för jag tycker att veckomösset har varit väldigt tydligt. Det har jag pratat om förut. Ingen vill äga aktier inför helgen. Jag ska bli intressant att se om det förändras det här veckoslutet med fredsförhoppningar. Man skulle kunna misstänka att börsen går fortsatt surt efter onsdagens eufori. Den lite mer avslagna torsdagen kanske blir lite dystert igen på fredag. Kanske man kan köpa och sen sälja efter en uppgång på måndagen igen om man vill kortsiktigt där har vi spekulera. receptet från Gabriel Mellqvist. Tack för det. Fredagen räddad. Ja, och nu tar vi helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.